Hey, welkommen tillbaka. Som jag har sagt innan så jag ska gå igenom rita grafer. Hur man ritar grafer, det finns självklart olika sätt att göra det. Ett sätt som vi ska diskutera här är att till exempel vi har y är lika med 40 är därmed 30x. Alltså den här är berättelse om att åka taxi. Det här är en funktion. Linjer är det. När det är linjer, det räcker med två punkter. Okej? Så till exempel, jag ska ha värdetabell här. Okej? Så jag har y här. Så 40, om det, till exempel, jag kan använda de här två. Så om jag skulle inte åka, men jag beställer taxi, så betalar jag måste betala 40. Kronor. 1 kilometer så måste jag betala 70 kronor. 2 kilometer är 100 kronor. Blir det. Så om jag skulle göra här. Jag hoppas att det blir rakt. Och här är vår x. Och här är vår y. Och här ser jag att här är 1 kilometer, 2 kilometer, så har vi 1. Vi har 0 här. Sen vi har 20, 40, 60, 80, 100. Så om du ska inte åka så betalar du 40. Så här är vi. Där. 0 och 40. Den här är 0 och 40. Och det här är 1 och 70. Och den här är 2 och 100. Man säger och med kammatecken där. Inte 0,40. Så säger man inte. Då blir det inte koordinat. Då blir det decimaltal istället. Och sen blir det 70. 70 är här. Där. Jag menar där. Sen blir det 100. Där. Ser du att det är rak linje. Okej. Så. Där är det. Handlar om att rita grafer. Vi ska leta efter värdetabell. Och sen gör du en vad heter det? Koordinatsystem. Och sen, att göra koordinatsystem är att du ska gradera dem. Att det ska vara samma avstånd till varenda hack här. Så om du började med 20, det nästa måste vara 40. Du kan inte börja 20 och sen nästa är 30. Och sen 40, det går inte. Okej? Okay? Det ska vara samma. Det är 10, 20 skillnaden, 20 och 40. Och 40 och 60, det är också 20. Så det ska vara samma avstånd. Det är den som är viktigast där. Okej? Okay? Och om du är redo nu så går du till nästa uppgifter. Så 2017 till 2024 hittar du den i, det börjar du i 68 till 70 sidorna alltså. Och nästa genomgång. Hoppas att du ska titta på den. Det handlar om att avläsa grafer. Jag tror du ska göra det själv. Ja, jag behöver inte ha genomgång med den. Avläsa grafer. Och det är i sidan 71 till 73. Så det ska ha uppgifter 2025 till 2030. Och den som jag ska gå igenom nästa gång är ju en linjes lutning. Vad det betyder och hur kan vi hitta det. Okej? Okay? Vi ses då. Ha det så bra. Hej.